det din på. Men annars kanske det är så att du är så van vid att göra fel gång, så är det bara att du aldrig kan automatiskt sätta dig som känns att du är fel. Så kommer det bli rätt. Så det är jätteviktigt för dig att du är van vid det. Hey, man, I don't know.